Stort grattis till vinsten. Tackar, tackar. Du, nu måste du berätta först vilka, för alla som inte känner till dig. Berätta vad du heter och vilken klass du kör. Jag heter Filip Eklund, kör i Supersport 300, junior. Ja, vilken säsong är det du kör? Det blir tredje hela säsongen detta året. Tredje hela, ja. Och idag vann du? Ja. Ja, gud vad roligt. Vad kom du igår? Jag fick bryta racet igår. Just det. Med tanke på ett tekniskt fel. Ja. Det var så var det. Men du hade kört ganska många varv innan du fick bryta, va? Ja, det var näst sista varvet jag fick bryta. Var det någon växelspak eller vad var ja, det? Ja, växelföraren lossnade. Ja. Hopplöst. Så ja. Om du hade kört runt och så hade du varit vilken växel hade du kört runt på då? Sexan. Ja, det hade varit lite småsvårt. Ja, lite jobbigt. Men superroligt att du vann idag. Ja. Kan du berätta lite om hur det gick på kvalet då först? Det var mycket trafik, mycket folk som ute och körde, så det var lite jobbigt att få dit ett fritt varv. Ja. Men jag lyckades ta första platsen i kvalet, så att det räckte. Ja. Det. Och sen så var det dags ut nu här precis. Det var ju snack om att det skulle vara regn. Ja. Men det visade sig inte vara fallet, utan strålande solsken istället. Vad körde du på för däck? Jag kör på Pirelli. Ja, och är det hårda, mellanmjuka? Nej, det är S-eter, så det är medium kan man säga. Ja, ja. Hur upplevde du dagens race? Det var tufft. För de första varven så hade jag Fredrik Berlin precis bakom mig. Så kände mig jagad och vi bytte positioner fram och tillbaks. Ja. Och det började gå fortare och fortare i tid och så. Alltså det kändes bra, vi utvecklade vår körning jättemycket. Ja. Sen var det synd att med Fredriks krasch då, mitt under racet. Ja, precis. Sen efter det så var det, då var det nästan bara att beta av varvet. Ja, ja. Det är en fantastiskt rolig körning. Vi samarbetar med ett bolag som heter Tearshine. Och du kommer få en present. Tackar, tackar. Och Tearshine är ett företag som gör väldigt bra produkter som har med rengöring av bilar och alla sådana där saker. Yeah. Så att det är 6 stycken olika produkter i. Och på varje produkt så finns det en QR-kod. Yeah. Så då kan du bara scanna den och så får du se en video över vad de där passar bäst till. Yeah. Superstort grattis! Tackar, tackar. Tack, tack. Tack.